3T-23 eller 5T-21. Så oddset för en händelse A definieras som jag tror jag har här. Där har vi sannolikheten att A inträffar dividerat med sannolikheten att A inträffar inte. Ska vi titta. A, vad är oddset för att få en sexa vid kast med tärning? Så, oddset då. Jag skriver oddset där, O istället. Så har jag sannolikheten att det inträffar, det är en sjättedel. Det är sannolikheten att det inte inträffar, det är, vad blir det nu då? 5/7. Så det är division, så har vi 1 dividerat med 6, 1/6 dividerat med 5/6, det betyder det. Då får man 1/6. Multiplicerar med, byter man platsen på dem, så 6/5. Så har vi 6 och sen 6 multiplicerar med 5. Ser ni att det är 1 multiplicerar med 6 menade jag. Så täljer den för sig och närmar den för sig. Vi multiplicerar dem. Och den här blir 1, så har vi 1/5. Det här är A. B. Hästen Golden Star anses ha chansen 6 på 10 att vinna sitt lopp. Vad är oddset för vinst? Så har vi oddset, så har vi 6 av 10 och 4 av 10. Är det säkert? Hästen Golden. Ja, då har vi 6 tiondelar multiplicerar med 10 fjärdedelar, så har vi 1,5. C. En annan häst har bara chansen 9 av 100, så oddset är 9 av 100. Hur där att med att vinna sitt lopp, vad är oddset för vinst? Det blir 91 av 100 istället. Så har vi 9 hundradelar multiplicerar med 191. Så de tar varandra lika med 9,91. Hur fick jag 1,5 här? Så är jag 6. De tar varandra där. Om ni vill se den, så 6 multiplicerar med 10, dividerar med 10, multiplicerar med 4. Så de tar varandra. Om vi förkortar det med 2, förkortar med 2, så får vi 3,5 eller 1,5.